Tjena tjena, Micke här igen, spelägare på Andersson för Värmland Insystem. Tänkte ge mina tankar till lördagens V75 på Hagmyren. Jag lyckades faktiskt få till det här så att det blir en inspelning och analys ändå, trots att jag inte trodde jag skulle hinna med. Lite tidigare tankar den här gången, det ska vi ha med oss. Procenten kommer att ändra sig en del och det kan förstås komma sena utrustningsändringar, men vi ska ändå göra ett försök. Vi börjar förstås i V75-1. Då är det 2140 meter auto och silverdivisionen. Favorit är 5 Born Unicorn. Och jag tycker ändå att det är rimligt att han är favorit här. Nu var det galopp senast. Fick ett fint lopp fram tills galoppen kom. Jag tyckte inte att Born Unicorn såg bra ut i loppet. Så var det orytmiskt ut. Jag tror faktiskt, precis som Ridén, att det berodde på att man körde i jänkarvagn helt enkelt. Nu är det vanlig vagn, då ska han gå bättre och då ska det här vara en bra segerchans. Andrahandaren 9, Tabasco CD, har ju ett betydligt sämre utgångsläge naturligtvis. Men han vann senast väldigt enkelt via spåren då. Och det var ju tuffa förutsättningar egentligen på förhand, men Tabasco CD var mycket, mycket, mycket bra. Det är dessutom ett stort kusk plus den här gången. Så det är klart att han ska räknas tidigt här. Sen är det 2 Morotai Degato och 4 Evens Coolboy. Det var synd att det är fler som har fått upp ögonen för 2 Morotai Degato. För det är ju min idé i loppet. Det var ju hopplösa förutsättningar, men det lyser ju form om den här hästen. Fick aldrig chansen senast. Den här tycker jag känns grymt intressant och är väl ett givet streck om man inte går på Board Unicorn, som kanske egentligen är en bättre häst, men jag tror att formen kan vara bättre på Morotai Degato. Sen är det då 4 Evens Coolboy. Backas ner i kön senast, de avslutade okej som femma och hade en hel del sparat då, och Evens Coolboy är ju ganska bra i den här klassen och är förstås inte heller borta här. På skrällfronten, ja, 1 Viking Brodde, om han sköter sig, han är ju jättekapabel, men han har galopperat en del senast och det också blivit fel i senaste loppet, blev det jättejobbigt, fick en dryg inledning, sen var det dödens och sen så började man ju tappa dem. Frågan är om man verkligen kör offensivt igen med tanke på vilka lopp han har fått på slutet, men kapacitetsmässigt så duger han väldigt bra här. 6 Jacques Noir är lite väl lite spelad. Han fick en iskall rygg senast och drog bakåt och var inte riktigt med i matchen. Han kan betydligt bättre än så och brukar inte göra bort sig i de här sammanhangen. 7 Ivory de Quattro tycker jag ändå håller rätt så vettig form. Fick ju gå i döden senast då, och det blev lite för tufft, men höll ändå okej. Jag tycker det är lite enklare mot den här gången, men det är ett visst frågetecken för distansen, tycker inte att det är den bästa. Vi ska också nämna 10 Satt i Refalco, som ju tog dödens, gjorde okej där. Jag tror att han hävdar sig bättre i det här lite enklare loppet, och det är också bra stallform där hos Gocciadoro. Jag gillar 11 On Track Is Black, men det är väl miljonsträcket i loppet då. Satt jag alldeles för långt bak senast utan att kunna göra någonting. Men avslutade väldigt bra, bara fick upp farten. En typisk outsider här då. Ja, en ganska öppen historia, men 2 hästar sticker ut. 5 Born Unicorn som kanske bästa hästen och 2 Morotai Degato med bästa formen. Jag tror man kommer långt med streck för dessa 2. V75 2, där är 2640 meter volt och kallblod. Nu ska vi se, favorit är 8 Technoviking, en av omgångens större favoriter. Det här är en rimlig favorit också. Det är ett bra läge med springspår och det är en vettig kusk dessutom. Han kom med 4 raka och han kom till ledningen senast och dirigerade runt om på ett väldigt odramatiskt sätt. Det är en bra chans även den här gången att man vinner. Men det finns en hel del intressanta motbud. Jag är lite tveksam till andra handen, 6 Kalmar. Tog ju alla sina segrar då 2019. Gjorde en bra insats senast.
kontrade den som kom utvändigt men blev å sin sida sen kontrad igen då. Kalmar räcker nog en skaplig bit där, men jag är lite tveksam till att han ska vara så klar andra handare. Tycker inte att han lyfter sig så mycket mot de andra. Och om vi ska ha skräll, ja då är det han är faktiskt inte andra handare. Det är faktiskt 10 Tangenfrick som har seglat upp som andra handare här. Ser jag nu. 10 Tangenfrick, ja, den däremot ska räknas tidigt här. Han har vunnit 3 av 5 senast och han slog ju just Kalmar då ifrån döden senast. Och det fanns växlar kvar att dra. Det däremot är rätt andra handare. Kalmar fortsatt överspelat naturligtvis. På skrällfronten, ja, jag tycker att det här loppet är lite halv. Om nu inte bara Technoviking är alldeles så bra så är det här loppet ganska öppet. Jag tycker att ett Klacknova är intressant. Hon vinner inte så himla ofta om man har ett väldigt bra läge. Hon hade hopplösa förutsättningar senast. Det tycker jag inte vi ska fästa jättestor vikt vid. Hon avslutar ändå bra och hon är faktiskt inte helt oäven rent tidsmässigt här. Normalt sett så ska hon vika ner sig. Men hon står 20 meter före. Blir det här ett taktiklopp och hon får fuska bort lite så kan det räcka ganska långt. Jag tycker att 3 höst på Elis är alldeles för lite spelat. Det är visserligen 2 galopper på de 5 senaste. Hoppade ju fint slagläge senast och gick bra då och hade utmanat favoriten rejält utan den galoppen. Och barfota som det är den här gången är ett klart plus. Då är under 3% alldeles för lite. Vi ska också nämna 7 Sundbokomet som har ett bra läge här med springspår. Och det är ett rejält kusk plus med god pub förstås. Inte helt att lita på att ha en del galopper i raden. Vann ju ganska odramatiskt senast ifrån ledningen. Ja, näst senast menar jag. Men det loppet var ju ingen höjdare heller och det ser lite jobbigt ut rent tidsmässigt för Sundbokomet, men på läget så kan man få en vettig position i alla fall. Det är väl de i första hand. Det är rätt favorit, värst emot är andra handlaren 10 Tangenfrick. Och på skjällfronten så är det definitivt 3 Höstboille som är den absolut mest intressanta. V75, 3, 640 meter auto och gulddivisionen. Och favorit är... Det är jämnt. Det är 8 clickbait just nu. Det tror jag inte kommer vara så när vi kör, utan jag är ganska säker på att 1 from the mine kommer bli favorit. 8 clickbait gjorde det ju bra senast. Han öppnar ju snabbt. Sen är ju spår 8 är väldigt, väldigt långt ut och det finns många snabba invändigt. Så att jag tror faktiskt inte... Det är inte alls givet att man kommer till ledningen härifrån. Jag tycker kanske också senast att han på Årgäng var, alltså han gjorde det ju bra, men kanske ändå att han var lite sämre i den här starten kontra tidigare, trots att det blev ledningen. Nu är den enklare guld den här gången och skulle han komma till ledningen den här gången så tror jag inte att han förlorar loppet. Men utgångspunkt är att han inte når ledningen och då är han sårbar. Andrahanden 1 from the mine tycker jag ska vara ganska klar första hästar. Kommer med 2 raka, det var spets och slut senast. Även från det var en mycket rapp ut tills på med att gå i ledningen och ett kort upplopp den här gången. Och jag tycker att från det var en ska ha toppchans att leda det här runt om. Och det här är en spik i min värld. Sen är det en del spel på 9 diamanten och 5 är precis upp. 9 diamanten då, ja. Alltså han vill ju inte vinna längre då. Han har en seger i augusti 2020. Sen dess har det inte blivit och det är enda vinsten på de senaste 31 starterna. Då tycker jag ändå att den här procenten är i överkant. Läget är dessutom chansartat. Fullföljde okej senast. Inte mer än en outsider här och då är nästan 14% väldigt mycket. 5 är precis så. Höll upp ledningen senast om än knappt. Är inte snabb nog för att ta sig förbi dem invändigt och gjorde det okej senast. Men det är ett snäpp vassare den här gången. Och inte mer än en outsider här. Om vi ska ha någon skräll, ja, då ska vi lyfta fram 3 Lawmaker. Nu var det galopp senast, men han hängde faktiskt på vettigt bakom Milligan School. Näst senast, och Milligan School var ju grym i lördags. Då tycker jag att Lawmaker kan vara lite intressant till runt 2,5%.
7 J.H. Mannerheim tycker jag avslutat bra här nu, väldigt positiv senast som tvåa efter en fin smygresa. Det kan bli lurigt att hitta position här. Om det löser sig så kan J.H. Mannerheim faktiskt eventuellt överraska här. Vi ska också nämna 10 Intibuco som har väldigt, väldigt hög kapacitet. Det är 2 galopper på de 5 senaste och det är stora frågetecken för formen naturligtvis, men det är ett klart kusk plus och det låter ändå små uppåt ifrån stallet här, och då tycker jag att den kan vara ett, kanske om man sträcker runt 5 hästar så kan man väl fundera på Intibuco i alla fall. Men utgångsbudet tycker jag ska vara att 1 from the vine runt om, och jag kommer som det ser ut nu att spika på minst ett system. V75-4, då är det 2140 meter volt och diamantstået. Favorit är 7 Rapunzel. Ja, det här tycker jag på förhand ser ut som ett tvåhästarslopp och jag har fortfarande inte riktigt bestämt mig. Jag tycker att Rapunzel ändå kan ses som en rimlig favorit. Det är ett bra läge med springspår. Det är ju en stenvass kusk i volt med Erik Adelsson och hon är rapp ut också. Bra chans att ta ledningen. Det är första barfota runt om. Hon har 2 lopp i kroppen nu. Kommer hon till ledningen, vilket jag ju kallt räknar med, så är hon hästen att slå. Det kan absolut vara så att Rapunzel ska ses som ett spikbud med tanke på bana och så vidare. Andrahandaren och värst emot är 15 Digital Class. Digital Class har ju mött mycket, mycket bättre hästar än det här. Och är ju ofta med det fram och hugger. Och jag tycker att hon borde känna sig lite mer motiverad den här gången. Med tanke på att det är klart enklare hästar emot. Det kan absolut bli för långt fram och det kan ha strul och så vidare. Men det är rätt andrahandare och en av 2 i loppet som jag tycker sticker ut. Bakom där en del spel på 9 Alexi Quick och 10 Madame of Djupmyra. 9 Alexi Quick har väl en hygglig chans att hamna vettigt på det och ska också räknas relativt tidigt här. Men jag tycker att hon är lite väl hårt spelad. Mellanvolten är generellt missgynnad här. 10 Madame of Djupmyra vann ju senast och brukar prestera ganska vettigt varje gång i princip. Var nu enkelt ifrån andra ytter senast, men det är tuffare mot den här gången. Ska ändå gå och göra det vettigt tror jag, men jag tycker att 10% är lite i överkant. Om vi ska ha någon skräll så finns det ett par stycken faktiskt. Jag tycker att 1 Centis Fantasy på läget vinner ju inte så himla ofta, men spår 1 i volt är alltid okej och det kan absolut lösa sig härifrån även det mycket tuffare. Det var mycket tuffare hästar senast dessutom. Hon vinner inte så himla ofta dock. Men på läget och ja, hon är lite hårt spelad upp till 7%. Men det kan absolut lösa sig. Jag tycker att vi ska nämna 2 Flybird Fly. Det ska inte gå. Men det är barfota runt om den här gången. Det ska vara ett ganska rejält plus. Men jag tycker hon gjorde ganska slät figur senast. Och det är nog lite för tufft emot den här gången. 3 Gilla mig tycker jag var positiv senast vid andra platsen och det är ungefär samma motstånd den här gången. Tycker jag ska se som ett roligt skrällbud. På mellanvolten så ska vi nämna 11 Insignia som ju vann senast. Vinner inte heller så det är jätteofta då. Men den är klar för att det är bara ston den här gången och Insignia är helt bortglömd. Hon har mött tuffare hästar än det här och är helt klart den roligaste skrällen i loppet. Vi ska också nämna 13 Make More Cider som jag har jagat ett tag. Hon håller på att stiga här på procenten. Hon går nog över 10 tyvärr. Hon har ett bra läge med springspår. Det är barfot den här gången. Det ska vara ett plus normalt sett och jag har jagat den här ett tag och det skulle absolut kunna vara dags den här gången. Någonting sånt. Jag tycker dock att loppet ska stå mellan 7 Rapunzel och 15 Digital Class. Och får 7 Rapunzel ledning, vilket hon borde få, så blir hon svår att plocka ner. Man kommer långt med de två hästarna, annars får man nog sträcka på ett gäng. Och
Glöm då inte 11 Insignia om ni ska gardera. V75-5. Då är det 1640 meter autoskytt klass 2 försök. Favorit och omgångens största till mastiga 78,5% 6 RVZ. Det här är ju rätt favorit, det är ingenting att säga om. Höll ju bra i döden senast, men det här är ett mycket, mycket enklare lopp än senast. Och det är dessutom barfota runt om den här gången. RFZ blir enormt svårstoppad den här gången och ska ses som ett givet spikbud. Det är ju bara skrällar bakom. Vi ska lyfta fram ett par stycken. Jag tycker att två, Telma MM, är intressant. Vann ju senast och spetsslut. Och gjorde faktiskt bra mot liknande motstånd. Väldigt låg spelprocent på henne och stod perfekt inne på pengar. Dessutom runt 4% tycker jag är intressant. 4 First Love ML kommer med 3 raka och spårade bekvämt runt om senast. Men det är ju andra förutsättningar du. Men en, kan vara en rolig skräll. Jag tycker att 8 Liquify M är lite väl lite spelad. Har lyft sig på barfota runt om som det är den här gången. Vann ju så näst senast då. Slog ett delvis bättre gäng då, dessutom vid den segern. Hade det varit ett bättre spår här, till exempel säg spår 5, så hade Liquifying varit mycket, mycket hetare. Blir ändå bortglömd nu. Runt 0,5% är alldeles för lite. 9 King Kong tycker jag är lite väl hårt betrodd. Var väldigt bra näst senast då, men det var också ett mycket enklare gäng. Fick ett ganska jobbigt lopp senast, jag var lite ursäktad då. Men det är inte enkelt att komma till härifrån. Och lite för hårt betrodd tycker jag ändå. Men absolut tänkbar. Det är väl de i första hand. Men favoriten har en bra chans att plocka hem det. Det tror jag verkligen. V75-6, då är det 2040 meter voltaget klass 1 försök. Favorit är, nu ska vi se, 5 Titan Yoda. Det är jag ändå lite tveksam till. Jag gillar hästen och han har ju vunnit 4 av de 5 senaste. Men det är betydligt tuffare hästar den här gången och jag tycker inte att Titan Yoda ska favoritspelas i det här gänget. Det är en ganska öppen historia. Andrahandaren 6, Jassa BR, skulle det kunna vara dags för nu. Det var ett bra läge med springspår. Vi har gått framåt med senaste loppet som också vann. Då. Har dock inte varit alltid helt enkel. Det finns lite galopp i den här, men om han sköter sig från springspår så är han ju hästen att slå för. Då tror jag han sitter i ledningen. 3 Trumpy, också betrodd, vann ju senast, väldigt hög kapacitet. Plockat fram löpskallen senast och gjorde det på ett bra sätt. Spåret är ju tråkigt naturligtvis, men borde göra en bra insats här och ska duga bra i det här gänget. 4 Borboleta, också betrodd, vann ju senast och bra stallform det som sagt hos Gucciadoro. Spåret är inte helt enkelt, men det var enkelt för hästen från ledningen senast. Ska räknas tidigt här och kanske borde vara lite mer spelad faktiskt. Och det var en bra insats senast. Om vi ska ha någon skräll. Ja, 2 Don't Be Weak är verkligen världens seger. Så väldigt bra in på pengar i loppet. Har gjort stabila insatser. I ett relativt jämnt lopp så tycker jag att Don't Be Weak inte är sämre än någon annan egentligen. Och runt 5% är väl intressant i alla fall. Vi ska nämna 7 My Liberty. Det ska inte riktigt gå. Stor är ett minus här förstås. Men springspåret är ju bra. Gick okej från kön senast. Och tycker att tränaren här är väldigt positiv. Även till att försöka vinna ifrån dödens. Och det tycker jag ändå man kan uppmärksamma. 8 Iceland Radio har ju inte vunnit än i år då på 12 försök, men gjorde ändå bra senast, fick jag tåget till tredje då och försökte kuppa till sig loppet med en tempoökning. Det gick inte, men jag tycker ändå att prestationen var bra och står lite på tur för seger här.
10 sen hon är bar, känns rejält på gång. Kommer med två raka, vann i väldigt fin stil senast i spets och slut. Läget här är ju mycket chansartat förstås, men om det bara löser sig lite så kommer Sinone Bar att fälla många. Och detsamma gäller för 11 Tattoo Avenger, som ju kom med två raka, gick en grym avslutning senast. Hade mer att komma med, och med klaff så fällde Tattoo Avenger kanske hela fältet. Det här är en jämn historia, verkligen. Här vill jag nog sträcka, ja, i alla fall halva fältet för att känna mig hyggligt säker på att överleva. Och de roliga här är ju 2 Don't Be Weak och 11 Tattoo Avenger faktiskt. Och avslutningen då, V75-7, då är det 2640 meter auto och bronsdivisionen. Favorit är 2 One Kind of Art. Jag kan tycka att det inte är riktigt rätt favorit. Jag tror, och jag tror inte att han kommer då. Jag tror att 3 The Bald Eagle kommer vara favorit när vi kör. Men 2 One Kind of Art. Jag har vunnit 305 senaste. Höll okej i ledningen senast. Fick ju press i omgångar då också, så att det är inte mycket att säga om. Det är upp i klass den här gången, men jag tror ju att One Kind of Art hävdar sig ganska bra här. Och är säkert långt framme, men som sagt, tycker det är fel att favoritspela. Andra handen 3, The Bold Eagle, måste ha en bra chans här. Är ju rikast i fältet, vann senast och avgjorde säkert, har bästa tiden i fältet. Jag tycker att det ser ut som en bra chans för The Bold Eagle. Han har haft en del otur den här hästen, men det kanske har lossnat nu då. Ett Barolo Rock, också betrodd. 2 galopper på de 5 senaste, och han vinner ju inte så där jätteofta då. Drog ju fram vinnare senast, men höll ändå bra. Långt fram felfri, men jag är lite osäker på hur det här läget faktiskt. Det kan ställa till det eventuellt. Sen en del spel även på 10, otrolig och så fin. Men det är ju helt fel läge här, även om formen nog är vettig. Han är ju helt klart bäst med tätkänning. Senaste vann han faktiskt via dödens. Det såg väldigt bra ut då. Nu gick det inte speciellt fort i det loppet, men det var en bra prestation. Dock överspelad här. Han är så mycket bättre än med det framme direkt. Om vi ska ha någon skräll i avslutningen. Ja, jag gillar ju 7 Tail of Jacks. Hade ju hopplöst läge i bronsfinal senast. Avslutade bra näst senast och hittar han en vettig position här så duger han bra. Jag tycker att 9 Let's Go Ernie måste vinna snart. Står verkligen på tur för seger. Gick väldigt bra bakom Maestro Crow senast. Och jag tycker procenten är jättelåg. Och Westerholm ser det här som sin bästa chans i omgången. Det säger ändå en del tycker jag. Och om man ska sträcka en miljonhäst, ja men då gick faktiskt 12 Cesar FC positivt som tvåa bakom just The Bold Eagle här senast. Och läget är ju uruselt förstås, men till en 0,5% så kan det vara ett roligt streck. Någonting sånt, utgångsbudet, ändå The Bold Eagle, det ska vara en bra chans. Men 7 Tail of Jacks och 9 Let's Go Ernie tror jag kommer göra väldigt bra lopp och ska sträckas tidigt vid gardering. Så, och gillar ni mina idéer så kan ni röja mig på anderskungen.se. Ha det bra, så hörs vi igen nästa lördag. Hej då!